Hej. Jag heter Staffan Lindberg. Jag upplever inte att resonanser i trä är ett problem. Utan istället en möjlighet att bara stränga upp skiten helt enkelt. När ni har byggt ett hus så kommer ni få såna här schyssta subkontra vibrationer. Tror jag kan vara bra i byggnader. Jag spelar även kontrabass, det förstår ni. Det är inte därför jag är här, utan jag tänkte sjunga en liten bit som inte handlar om träbyggnader utan om bilsemestrar. Eller en speciell bilsemester. Den här sången handlar om en bilsemester som inte gick så himla bra. Och det handlar också om att låna grejer och lämna tillbaka dem i ett helt annat skick. Jag minns hur vi tvärnitar vid hennes port. Efter buskörning, röja och fester. Och nu hade vi kört hennes kärra rätt fort. Runt Europa på vår bilsemester. Vi hade varit ute 3 veckor i sträck. Och var sprängfyllda av anekdoter. Och här stod gamla Bettan med rykande däck. När jag lämnade nycklarna åter. Tack för lånet, sa jag. Hon var verkligen bra. Vi har njutit av solen och värmen. Men sen var en sak att vid dörren längst bak blev en liten repa i skärmen. Det är inte så farligt om man ser det på håll. Det är bara en skråma i lacken. Och vill du att bilverkstan tar sig en koll, så gör de den nere på macken. Tack för lånet, sa jag. Hon var verkligen bra. Oh, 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 oh. Det där, sa hon, det är en världslig sak. Hon log och lät saken bero. Och jag och polarna som satt tillbaka, vi andades ut, kan ni tro. Men jag kände mig faktiskt rätt skyldig ändå. För hemresan gick ganska knackigt. Fläkträmmen började ta slut i Bordeaux. Och i Hamburg gick motorn rätt hackigt. Tack för lånet igen. Hon blev som en vän. Och vi kämpade på sista etappen. Men sen var en grej. Bromsen konstrade sig. Så vi körde in bilen i trappen. Det är inte så farligt, försäkrade jag. Men hörde nog själv att jag tvekade. Och trappen, den tar vi och lagar någon dag. Det är dags att vi lär oss att meka. Tack för lånet igen. Hon blev som en vän. Oh, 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 oh. Sånt händer även den bästa chaufför. Så hon syrligt och svalde förtreten. Men du har väl en vattentät plan, herr charmör, som menade till vispoeten. Vispoeten var jag, och jag kände mig svag och svettpärlor rann ner för pannan. Jag visste någonstans att det kommer en dag då vi står till svars för någon annan. Tack för lånet än en gång, hon är still going strong, men hon sjunger på sista refrängen. Och nu hade vi kul, men vi saknar ett hjul som försvann i den danska terrängen. Det är inte så farligt, men värre nog att bakfönstret verkar vara krossat. Och bilbatteriet bara lossna och dog. Och halva karossen har lossnat. Tack för lånet än en gång. Hon är still going strong, sa jag gång på gång. Jag stirrade in i ett grånande face. Hon var ung men märkligt bekant. Vi skrotar den och köper något nytt. Du, vad sägs? Sa jag, det får kosta en slant. Men farfar, det är ju den enda vi har, skrek hon till och jag fryste till is. Det finns bara en, har vi inga fler kvar? Ja, då är det verkligen kris. Tack igen och förlåt, vi har burit oss åt. Mitt barnbarn, jag ser att du gråter. För vi tog emot ett grönskande klot och lämnar en grushög åter. Gamla Bettan, du är vår slutkörda jord. Och jag, dess usla regering.
risken för mord. Skaffa själv riskeliminering. Tack igen och förlåt, vi har burit oss åt. Oh, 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 oh. Tack. Det var ju det där vi fick svar på nyss. Gör regeringen det de ska, eller är det en usel regering? Halvusel. Jätteintressant alltihopa med träbyggnader och allt och det. Och så var det här med klimatlagen. Vi ska vara klimatneutrala 2045. Det är väl jättebra. Fast det är 15 år för sent har jag förstått när jag har pratat med olika klimatforskare. Sen räknas ju inte båt- och flygtrafiken in heller, och inte det där som vi importerar från andra länder, de utsläppen. Och sen finns det inga straff för den som bryter mot klimatlagen. Och det kan ni se, för på Kumla sitter ingen från Vattenfalls ledning. Men sen så läste jag vidare på den här, i den här klimatlagen. Jag ögnade igenom den och såg något väldigt märkligt. En liten tillägg som man hade gjort, för det var ju läskigt att man skulle klimatanpassa hela samhället. Så då skrev man så här: klimatpolitiken ska vara långsiktigt effektiv och bedrivas så att minskade utsläpp av växthusgaser förenas med tillväxt. Fattar ni? Det här betyder alltså, vi ska minska utsläppen, men den ekonomiska aktiviteten måste öka. Ungefär som att, ja, jag lovar att banta 40 kilo, men ni rör inte mina kokosbollar. Eller vi räddar bara planeten om vi tjänar pengar på det. Så vi måste reda ut det här med tillväxt. Alla politiker vill ha tillväxt. Alla vill att alla ska bo i deras kommun. Gäller det även Östersund? Ja, gärna en tillväxt på sådär, hur många procent? 2? Är det lagom? För då har jag suttit och räknat lite på det här. Man brukar ju räkna BNP, och med det följer gärna befolkningsökning och sådär. Vid 2% årlig tillväxt, då fördubblas någonting vart 35 år. Alltså Östersund som har 50 000 invånare får alltså 2053 100 000 invånare. Men tänk vi långsiktigt, om 500 år så har alltså Östersund 1 miljard invånare. Det här är ren matematik. Kejsar Evert som ligger i ett mausoleum på torget här, för vi har en nekrokrati här. Han har lagt under sig hela Nordkalotten, och en etta i Kaxås kostar 10 miljarder. Och händer inte det här, då är Östersunds kommunalpolitik misslyckad. Eller allas kommunalpolitik är misslyckad. Och det är det här vi lever i, den här krocken mellan olika värdesystem. Jag lyssnade på radio härom sistens, och då sa man ju det här som ni vet, att vi i Sverige, vi skulle behöva, om alla levde som svenskar, så skulle vi behöva 4,2 jordklot. Det här sa man på Morgonekot. Det var vår konsumtion alltså som gjorde att vi skulle behöva så där många planeter. Sen lite senare i Morgonekot så har vi någonting som heter Ekonomiekot. De sa i samma sändning att det är den svenska inhemska konsumtionen som räddar Sveriges ekonomi från total kollaps. Hur ska man tänka? Jag såg mig själv stående framför en 52-tums plasma-tv på Mediamarkt. Och så tänkte jag så här, om jag inte köper den här, då kommer folk bli arbetslösa på Mediamarkt. Och då kan inte de betala in skatt till vård, skola, omsorg. Så då har vi inte det. Och sen kanske hela Mediamarkt går omkull. Och då rasar eventuellt hela börsen. Och det är där jag har mina pensionspengar. Men om jag köper den här tvn, då har jag ingen planet. Så vad väljer vi? Pension eller planet? Säg bara. Ja bra, ni sa rätt. Då går vi vidare. Nej men det är ju så. I naturen så funkar ju inte den här exponentiella tillväxten, alltså den hockeyklubban som bara sticker iväg, utan där har man mer en utdragen S-kurva. Det här kan vi se på oss människor. Vi tillväxer väldigt mycket under en period i livet, till exempel i tonåren, och sen så planar tillväxten ut, alltså vi blir lite klokare och lite mognare. Skulle vi drabbas av exponentiell tillväxt som människor, så skulle vi bli 16 meter långa, vara helt körda i huvudet och gå av på mitten.
Så det här händer alltså inte i levande livet. Händer det så har vi någonting som inom biologin kallas för en J-kurva. Det kan man se hos lämlar. Och det här är när det är gott om mat, då säger lämlarna till varandra, nu pippar vi. Och så gör man det jättemycket tills någon sektledarlämmel säger, slutet är nära, spring, det är panik. Och sen så kutar man omkring och blir uppätna av fjällvråken som är jättenöjd. Pension eller planet? Det finns de som krånglar sig ur det här dilemmat, flyttar till bakvattnet eller kräkångersnoret, flätar sitt skägg, slungar sin yoghurt, tovar sin müsli, lever med fyra jätter, spelar tramporgel och läser bondepraktikan. Men inte jag. Jag tog ansvar. Jag köpte tvn. Och nu bara en liten kort. Jag kollar på YouTube-klipp. Min favorit är Lemmings Jumping Off Cliffs. Alltså det är tusentals som bara dödar sig själva. Skitbra. Nu kommer en sång om tillväxt här innan jag är klar. Den är jättekort. Den handlar också om träd. Och den viktiga skillnaden mellan en björk och en bil. Slänger man en vissen björk i skogen och solen strålar värmer den ett slag, så händer det när tiden blivit mogen att små, små björkar växer där en dag. Men kastar man sin slitna Lamborghini och solen värmer den i tusen dagar, så gror där aldrig några Cooper Mini. Björken har något bilen inte har.